Carolina Räntfors, jag kommer från TIC Sverige. TIC? Det är ett fäste för kortknappar. Jag ska visa hur man gör. Man tar en sån här klämma. Så ser den ut. På ena sidan så är den en spetsig sida. Tar jag den. Sticker den genom ett tyg. På min egen skjorta. Och så tar jag vilken knapp som helst. Den passar alla skjortknappar. Stänger jag. Vickar fram och tillbaka. Oj, men det blir suddigt här. Ett ögonblick. Vi ser. Och... nu blir det skarpt igen. Och så vickar jag fram och tillbaka. Trillar den av. Och så sitter knappen fast. Ser det ut som att den är sydd. Fast den är egentligen fäst med TIC. Man kan tvätta och använda precis som vanligt. Den påverkas inte av vatten eller tvättmedel. Så den är permanent. Den sitter kvar.